sån alla person som kan köra bollen i kassan men hever gott skil för spel nu. Gott spelskill kan man säga och ligger öle väl och gott men till rätt det vi vet inte ganska ordentligt vi har ja. Det var väl en sån öjmarka gång för det mesta så att men så just det när var Lucas som boy att det blir ganska särskilt mot det mot kvar i augusti så är det kunna strujas otroligt väl och så halt jag snart det vi går det var shit där kunde jag spela väl. Ja, och tackar vi så ännu så är det mest man kan häfta sig vid. Och kunde bent då att värjepastren är störst över i mån vad det är ganska hastigt center här. Men här är ganska akkurat blev fastare här. Ja, månad i mina jag att det rör sig Italien som är lätt högst mål in i år och det var väl skora fjärde mål hade vi minns rätt och helt det var inte skora 2-4 ja alltså så där och rör sig allt skora nej men trubbelsen kanske vara att klara att tätta hinna men det har så mycket nu ja. Är det en sån spelare som Carl Löchen som kanske är han ja, det kan att stå med mannen som behöver det intressera. Ja, han spelar som kan man kalla för en sexare som ligger och väljer framför Myvärna. Att Myvärna är den samma som för vi Per och Jens. Ja. Så att och jag vet att man häver snack om det här Myvärna kanske väl inte störst nog och de forskjellige här men och jag är nog så väl då. Alltså så det och så är det som Rekvär som kom nu här i Malmö och han över fjärde resten. Just det är öle väl i Malmö och det är kanske här där det är då. För annars är det så inte utlader är det som gör att Ronald Sinkar har lärt färre mål för in i år en under år men det är inte så stora brödningar och så är det ju att vi hjälper vänner så att nu känner han ganska spelarna bättre och han ganska finns ju sätta där lite bättre på plats och så har vi hur att se att bara Hansen är ganska nu spelar mer som en högerbacker. Tar han kom ganska så var han ganska attlaver till att lite framför högerbacken och så tar det härifrån men nu försöker han så var jag glömde namnet honom. Högerbacken Ronosing danskar och Tobias var det Tobias akkurat ja. Han är Fernand någon och så är så som varor mer som för att dra högerback och kanske akkurat lugga väl att han är rostad till att ta sig länge turen. Så där öppnar Frisberg han switch vid där och helt som vi senast det är också en missur för alla spelare. Ja, det ska det vara att han är väl med över som Jöken där senast ju Arne har varit han som är väl lyckas som en foulingstöd kan kanske sälja till Clement ja så det är fränt. Ja, men ja, och nej himla att så skårar där är vi får klara för ut över 3 mål. Så jo, jag hade till klart alltså det är missar när jag går så pent om man vet höger så Ronald Singh där. Det är klart. Jag hade bestämt en av dem out the legal lägger Ronald Singh och vi kan vara väck till döms att halk up eller vad det är så är det ganska mer men alltså jag också ofta ni att en två trigger för det så taska man kunna hålla undan vi att och legal lägger är bort från. Ja, och jag vet inte om du hintas ner lite nu du kan efter destiner Sore och Foglafjärden. Här har jag annars Stefastan trommuslotter och till NSU fjäpparna Atler och Golon och Svarston. För Västbelite Gooligans som sätter dama och tar halta till här och i västra skolan. Och eller fire alltså ju har på skolan än men det GT tar för att komma nu. Men det är lejer där och det är inte i tradition i förrjun att tycka att fotbollen lejer där som såna där och jag vet att grundligt Jans Quiddes är ju där och inte i margin. Jag vet det satt att se inte. Det är inte landstest det något annat som ligger uppe. Nej, det är inte om manar skift. Men alltså då arbetar man sig fram emot en steba från det ja och är inte att omföra sig nu mycket det. Jo, det man väl också. Ja. Det är och det som Capital Nice kommer upp emot nu det är ända ner till Premier League som är ja, som är skott igång bättre. Ja. Så det är och det har vi haft en mål långt för att det är ganska en orsak till att det är ganska farligt att det kan alltid annars ju är alltid är att Oscar har varit fler i Italien än vi undanförna och ganska månande fler ja. Ja, och nu var det alla söker sånt att vi senare så till här och ta är typiskt alltid näck för men ja, men det gör resten i sommarfestivalen någon Kai Wojcingers resten eller näck full där väl. Ja, jag hade resten att så kanske att det men i flera av det heter väl okej vi Oscar. Men ja 6 du vinner 1-0 vinner 1-0 och skalla vinner 1-0 och
Ja, så svart ut i botten och IFMS här och allmäntligt gott att köpa 6 i toppen nu här. Och här var det hoa av det nämnt det ganska annat att här skulle Vikinger ständer nästa skrån ut här. Alltså heter det en sån det här 6 kan spela sig allvarligt in att och i 8-3 att det tar låg längt väg. Det samma vi har ju Ice Nine Sauce. Ice är möjliga att komma tattar ju på kan man säga ju hästes ner men fram i själva där nökast i flyger upp till den absoluta toppen en 60 så att det ser ut att kunna bli en det några omför som kommer ut där det dynamit omför kan man säga. Ja, och spelarna är kommer av Vattlen och Lishibarner Arna Lodakaste. Och det ser ut till att HP börjar av norra och halva här och i förra halvleken. NSO i Golon och Svarton Brakon och HP i Ray Svarton Spöleton Likebuna och Rayon Brakon. Och ja, är det något att säga om själva uppställningarna här? Nej, allt inte. Alltså det är så att 8 veckor så är det nu så säger inte att om Jan är så oj han är Jan han är så här och han är ju skorat några mål här ja. Det Knosen Joa är sen till att vara skatter och agentisten med 60 och så men det så att han är vi här. Nej, men alltså bortsett från att som är så ser allt ut att vara och så är det lika roker så har som inte vi ja emot till han får ju skatter vi ska ju mot Viking så ungefär. Ja. Alex Trollai för Bruksladisten och igång för jag låta. Och till NSO som gör bollen upp och till Clement Olsen som ständer bollen on. Och börjar efter till första domare Brukslund. Nej, det ser ut alltså sånt där ser ut löden Jarona som ser ut Karl ligger och Miver. Ja. Spelar där alltså vi Trimo. Jag vet inte bara att göra börja vi ta vidare. Ja, vi får så tjän. Men vi vet att Gerber har skift och det var att avvis rumpel om han bröt likesipan i fjör och det jacket ju väl och på ett men nu får det så tjän. Ja, men så har så finns ett inkast från Malaya vänster med igen och det är Einar Trendajak som tar inkasten. Från Malaya och HP halvan vänster med här under västra skolan. Och han plejer att kasta längt och han verer ett av timen som kommer här helt in mot Maltainon. Johan Trost ju har hatt under botten och Karl Löchen Ferransson. När kan iska så har vi halvan och Ryan så vi en skott men han kommer när längt under botten och han för högt upp i loft och man för mål och målspark där. Målspark till HP och utspark från målmannen kommer så Ibrahim och halvarna. Bollen kommer ner när kan mitt och NSO i halvan Jens Johansson lite så Iver HP i halvna och här för Barstal upp och vinner han i loftspelen. Bollen stackar ut av vattnet och inkast högre med igen. NSO i hever inkastet. Barer tar den. Och så där Jens. Ut det visste så till Einar. Längst spark från honom. Johan Trost färran. Så är det Trönder Jensen. Väntar vid bollen. Och letar så Barstal på han. Barstal letar gör vänster med till Ara Mor Jonsson. Atter till Barstal. Så där Johan Trost. Och Iveratter till Barstal Vartom. NSO i framhärjan Narska Stamon och Björn spelar också Atalia vid botten så över botten center högre med Jakob Rowe kommer fram med Milan vinnon. Össur Dalbo centran vidare till Adrian. För botten vissar in i Brostein och här kommer så några goler 4 men här nöjast att köra bara bollen av Vanta Ötche och tar inkast till HB högre med in som Jakob Rowe tar till Trent Jensen. Och så är det Daniel Johansen som läser Rowe Jespersen av. Och Johan Trost. Så har vi Björn med som allt följt och NSO i halvan. Trenter högre med in. Centran efter gör fram och i Brostein. Jakob Rowe kommer in i Brostein med bollen. Och så till Össur Dalbo. Och så ända bollen till Pinkel. Han sätter han i nätet. Han sätter han i nätet. HP hever lagt sig 8-1-0 nu. Går 2 minuter i Farner. Sebastian Pinkel skorar efter Jöknbrott i högersjö. Ja, öle gott tålig HP uppspel här i högersjö och så kommer en Jöknbrotts elevering till Roa kommer att mot Berglund lägger ut från första Össur Dalby öle går stöv vi här och fär inte ordentligt alltså men och i råkan och så fettlig bollen för fötterna av Pinkel och han knallar till och bollen för kassan och ett köttmål akkurat som i dysten jar och så ska man tro att nu är det fyrverk men det händer inte jar men möjligt händer det och
Hiven att om Runar Sikar hade ett väldigt ett utgångsläge här så må att arbeta på ena vägen och annars kan det rätta med själva tror som så ut att börja vid här att Karla mittfältet här och i Mivern det gör så inte till Jens och Per som är det här. Ja, så renner så det bättre väl Hansen som är på bollen av högra banken och så är där om man missar bollen får han åter spelar in i Brostein och HP här kommer en fouter så Aramor halvtid så får där bollen fram till Össur Dalbo så är det Adrian Justinsen räcker fram efter högra med en lång sändning fram till Stankov närkas Brostein här en så är det Chonon han får in Brostein på bollen och så skjuter han och man lägger sig upp här. Ja, Habben blir väl. Öjla väl och de målar så att de var att öjla väl uppspalt och lopp och ja, inte så jag blir så inte ska man inte till vildarlig men han är så in men spel här ute i höger så och där på spalt ska man säga mitten Mivärja och vänstra back det var flott och åter spelar där bollen in i mitten back och Mivärja och den kommer en rymlig kost över men öller spuxtion att förlanga skåra ganska härifrån. Ännu så gör den åter Paul Johannes Justinsen här bollen av Mivällen centrar ut i vänstra bor. Bollen är nog vid ute i högse och det blir inkast till Hapen när millinjen är. Jackman Rowan till Trent Jensen. Iverom Barstal hus av bollen här. Och centrar fram efter till Sebastian Pinkel. Vi är den till Aramor Jansson ut i vänstra så i Pinkel åter. Och Pinkel till Daniel åter till Aramor Jansson. Så ser det där fjärran fram till vänster med igen och Ari räcker diagonalt så det till Össur Dalbo så är det en så gärna här Karl Löchen för fälla botten och lägger han så åter till målmannen så kommer utspark från Simon Rekva och man har med innan Barstaller vinner luftspel i här och bollen stöcker så är center och man har en så i halvorna och här ut här och det blir inkast till en så innan kan vi ska så en så i halvorna i höger med igen. Varer Hansen ska kasta in och han kommer så Iver och Happy halvorna. Happy har nu lätta bollen gänka hötta av hötta. Han kommer så till Stankov. Väntar och sänder bollen från sig till Adrian. Adrian är inne i mikrinchen. Spelar stått till Trent Jensen. Trent är rätt gör framåt till Stankov. I mitten tvär ännu så gör det. Glöjre center och man missar bollen. Och så gör han fruspark. Och han fruspark alltså till NSOI och NSOI halvorna. Och också till Per Langkort. Täcker den till Jens Johansen. Vi är den till Einar vänster med igen. Och så är han inne ett ratter. Och det Jens till Per. Vi är det till Bar. Spelar här och varje linjen tjatar man här och en så i halva som har bollen. Per Langkort. Centran efter gör ut och i båren till Betuel också. Och in efter Clement Olsen. Så är det Karl Löchen in i mikrinchen. Efter gör vänster med till Einar. Einar räcker så in efter bollen. Spelar han så utifrån att ratter. Och här är det Jan Benjaminsen som är på bollen. Så centrar han bollen in i Brostein. Johan Trost fister honom. Bollen stackar retur att till Brostein. Är det Paul Johannes som färran. Lägger han högre med in till Bar Hansen. Bar släpper in om en happigare här. Och så centrar bollen helt in i fyra. Och så är det i rum att få skotta bollen in i Brostein. Och så är det centrar av roläge här. Men inte ner att happigare få expederande bollen väck. Men här är ganska först för vi så att den så är en späntar stöv in i Brostein. Ja, och att han där har 12 spel. Alltså där har väl bollen fyra och så innan mittlen. Börjar här centrum ut i vänster och så ändrar han i höger och bara släpper i köken och så kommer inlägget. Så att ja, tar mål och som svär att det bara vänt ut att kunna skilja och do på att hoppa för att träcka sig att så får där det här att det mål som jag säger. Gärna neck för i shoulder att liksom komma att roja att ända Disney. Ja, det är väl en styrken som Ronald Singh det är större pass och ju alla dem så att det tar mål bara simpelt skruva mer upp för tog. Och så missar bollen ut av Vötland och Happy hever inkast några meter in i och så i halvan vänstra med igen. Och det ska Arden tacka. Sänder bollen till Stankov åter till Arden. Så är Stankov åter. Spelar bollen från sig till Johan Trost. Johan Trost har bollen och ägnar i halvan när minen till Adrian. Adrian lägger så in i mikringen till Trent Jensen. Daniel Johansen. Så en god sändning från honom framåt till vänster med till Ardan så ser vi fotlar här framåt där. Centrar får in bollen 4 och här är Anchen akkurat klar att få han men det blir färdig efter bollen och det ändrar vi att det blir inkast men inkast i Eier
ända så är det nog spelaren Daniel Johansen det lämmer till nästan gott kommer väl in i spelet och har goda stickningar. Öla väl gott spelskill och vi ser att det här vinster så nu och är Johansson i här har öla några fel och han lägger öla goda elvering in här. Ja, och så har Björn Romak komma och jag någon till efter Daniel Johansen som lyckas vinna faktiskt bollen här först bollen fram emot Brostein Jonas och Pinkel la fram vi. Och så gärna hos bollen Karl Löchen. Jens Johansson och ut i vänster så igen Einar framåt till Jan Benjaminsen gott sammanspel med Paul Johannes. Jan Benjaminsen här vänstra vänster Regresson in att bollen central in i Brostein och tar om avra läser här och jag hade det bättre väl räcker bollen så Paul Johannes för utanför Brostein väntar färdig skott han och Iverom hade det bara center väl in 4 och så ska bollen skallas mot målen med det miss ettnast och bollen för vi så in av målen och det blir målspark till HP. Ja, men äldre får in början på ända fotbollsnär. Ronersingan är väl vi kanske där hela bollen flyr sändigar Arna komma fram här HP kanske synte mera beinleis så i sin spel du har brukt två mål för ut i höger så att spela bollen lika som Jöknen och så kommer det inlägg och för Karsten då är Morjansson för spelar nej inte han hin vänsterbacken Ari Jansson va. Och kommer fint att Berglin brukar fler och så kommer inlägg att det är kanske inte ordentligt nog och så är det Ronerskan större mot att spela bollen helt fram och motor och kommer ju så här gå stövna till inlägg men här var inte ordentligt blir färdigare inläggen kommer men spelaren som finns inlägg har inte varit ju ska man säga skottstöv det går stöv till att få skott på mål eller modmål med gosse. Ja, Nucci och Slatcher touch minuter farner och här är 1-0 till HP. Målet kom långt i öron minuter och Sebastian Pinkel är målskytte. Och har Björn här så bollen jag kan roa in till Daniel Johansen. Vi är till Barstal fram med Gina till Pinkel så det Trönter. Det var bollen ägnar i halva mitt 4 spelaren till nästa man som är Johan Trost. Och vi är till Daniel Johansen för Omina och bollen nu. Så ut i vänster så är till Ara så är det Trönter och så Johan Trost. Trönter för omillinjerna vid bollen regler sin vänster med pricka bollen helt ut i söjna och här är det Armor Jansson som över fast bollen från sig till Pinkel. Pinkel ränner sin där för in i Brostein med bollen här är en tvär och så han är fram vid bollen så ränner han får skott och anta för han nästan här tjukt 4 så för ännu så gärna fotla för framåt över bollen Paul Johannes och till Clement och så över han kopp över här och tar frispark till NSOI. Frispark till NSOI en är 28 meter ganska fram i linjen. Nacka mitt 4 frispark till Ticha Jens Johansson över bollen. Vi är till Per Langart. Så det högre med till Bar Hansen in till Karl Löchen Bar ratter. Och tar är igen och ägnar i halv vid bollen NSOI är ner. Tacka allar vi och i uppbyggingen av såna här spelnon. Karl Löchen färra nu, jag kommer från Amina. Lägger han fra sig vänstermen till Einar åter till Jens. Så det är Per Langkort. Så framåter till Beethoven Hansen. Och så är det åter och Eknar i halv vid bollen. Tål i uppspel till NSOI. Jens Johansson. Och ut i borren till Einar och åter till Jens. Händer inte så stora, ännu så gärna det här var tål, att bygga upp, men kom inte så längt än. Bo efter Möllaganon, så är det Karl Löchen. Och så gärna Per Langart. Och så har vi en om att få botten från dem, men tacklingen kommer inte väl. Och nu ber det köttet att ännu så gärna slår inom ta första röjna av Habjärn här, men Habjärn har runnit där uppåt och har krökbolten från dem. Och så bygger jag här uppe ägnar i halva. Och ännu så gärna lägga och har vi trust i här men bollen stöcker så i en tackling tom och tävlar inkast lappe vänster med in. Inkastet när vi ska så har vi hållen i färre. Daniel till Össur till Daniel. Spelar ut i vänster så igen. Så ränar han att trycka bollen fram och till Stankov och Stankov strujest här vid Per Langkort och domaren helt rätt han har brukt kroppen av ägg och dömer frispark till NSOI. Frispark till Tichen. Bollen är vänstra med och NSOI i halvan så Einar Trönterchev. Så igen är det Jens Johansson. Vi är till Karl Löchen som är kommit nu i Atrimi värn akkurat nu. Jag vet inte
Per ut i högra syd. Här ser så backen för långt fram vi och här är om man vara en vantastövan. En så gärna ha bollen här och ha i hållen missan åter får han kanske åter nu och han spelar väl och kött samman Narskas Prostein en affär här mål ganska åter. Jag är här nummer 6 han Jan Benjaminsen han Raikar och dansar vid bollen här men kommer inte Railian och skott stöv vid ett land spelar inte bollen från sig heller men till den så gärna som har bollen och är det väl man är att ha i hållen. Och nu har vi bollen högre med igen och till bara som är vran. Och så är det Jens, så är det Karl. Jens Atter och Einar. Och vi ser att ta Karl kommer att med när Jon så är det några vet kanske bara för fram vi eller kväll. Ja, för långt fram och Per för ut och högra så är det som trutcha stationer ska man säga på tvärs av vattnet. Ja. Ja, och nu kommer där fram i Prostein och Happy Atter här är två i handen att ta bollen andra så är short och det var Peter Knudsen ettla. Det var så bollen färden ut här och där blir det dött målspark till Happe. 13,5 minuter färden här i förra halvlek och här är 1-0 till Happe mot NSOI. Målet kommer i förrun minuter och här skjut Sebastian Pingal. Ja, men det minns som att det är det som det är Ronan som kräver bollen näck och grundspänst att liksom flytta bollen och här var kanske inte finn inte ordla möjligheter en Elring fram efter Våtland som kan lyckas som öppna. Du har bara flytta så vi rymnar väl och i värst över så att det är inte ta plats att finna inte ta plats kanske mitten värna och mina att ha ja. Men där spelar bollen väl så i mitten men det kom inte något tatt upp på sig Jörgen Brosell så att plats är nog dem kanske i större mån att ha bara flytta så väl och i värst över. Så Röna har Björn så vi har sändning fram med Prostein China så ju här för Sebastian Pingal efter bollen med Malmö knappar ut som är räckve och han färran. Och han är så i apelsinlitton från höger till tån. Och spelar så bollen först till vänster för han så åter och så sänder han från sig ut i högra sida här är Per Langkort. Och en lång sändning från honom fram och Happy halvorna men varje röjen ju Happy är också längt uppträckt där. Och Malmören Tighter här finns bollen så är längt utspark för honom Iver och NSO i halvan bollen kommer 9 här ute i högra sida Anchen Ferran han får ut här det blir inkast till NSO. Och inkastet blir så tidigt att rätt till som räcker i Malmö och han spelar så bollen från sig och har Björn kommer i mitten NSO gärna få han så och är efter men nu bollen blir ute och till inkast till Happy Hesa för. Och detta inkastet ska täckas vänster main när kan missgås och NSO i halvan och till er teacher. Har Björn spelar så bollen sin återrätter till Barstal som är bollen nu. Litteran så Iver och NSO i halvorna. En NSO är i första bollen. Paul Johannes och Finchan. Och Paul Johannes över motläggare i Richmond spelar till bollen ovan efter. Och nu har vi där så arbetar sig framan med ena NSO gärna. Här har Björn finns första bollen till Johan Trost till Trent. Stått till Jackman Rowe högra mejen. Kanske Jackman Rowe. Han finner Johan Trost att han fyrir sig och han lägger han långt efter till tight i Malmö. Och så kommer utsparket till honom ut här i Söjena och för att och tar inkast till NSOI. Ja, det är ganska synd bara tomgång nu han har lött ju i spel någon efter nog sån possession spel där för lötna. Ja, och det är självfälligt att Distin Brøyde ska synd det hopps väckna ta ut att skåra mål stolja att det är synd mer Warner i mot vad vill det vara om det var stad och gas när Jan Larsson. Och det som där har gjort öle väl hoppas det är att det här var ta hinner av volten att det här. Ja, nu spelar det kött väl framåt till vattnet och är Roma kommer jag någon till Öster Dalbo som färna går sent till vänster main kommer in i Prostein nu. Center alltså in 4 och Malmö över in färran. Kommer omvis en så i fot här men här borde köttet framåt. Ja, akkurat och det är månen akkurat då är en stövet du kan så liksom hålla fälta sin dratter av vattnet där och så då på att vinna volten och så spela i långt rättning bena vägen. Ronar Schinka har inte till att alltså har man tagit kom på plats kött och så måste det bygga upp ska man säga här återfra och ta tänker ganska och så sent och ta finna inte plats till så här Elringarna fram efter vattnet här och kan skapa lucka som är central ojämn var och jag hoppas det var så öliga går ut i Sean Verspel och där har faktiskt Eisen så går ut i där nu vinner botten färdigt det lucka vi att det kan bli farligt kvar för. Ja, och bollen är då Mion Vattland till 16 minuter farner och i förra halvlek och här är 1-0 till HP. NSOI har bollen. Redan får det alla billiga. Men om man missar bollen men får han åter och Paul Johannes häver han stack bollen färdigt inte från honom.
Så är han och Stankov för att stäva bollen. Och för fram efter här högre med men det är inte några har vi någon nu kommer Adrian vi och så letar han honom bollen högre med kan köra Adrian spelar han väl in 4 när Össerberg inte runnen så långt fram. Men det så här minst det har vi att det kört fram efter och så kommer ett inlägg och så är det lyckas vi där och Rona Singer hinner vi att det tar måa lyckas som trilla och eller näck för att bara vinna några få meter långt fram mot Happman och en har där inte vi namn där var någon manmöjlig i Frövra och Eldrons Ghost över en för Rona så vi kommande och tar det man ganska sitter och huxar kanske en Adne Fredsberg som häver skifting för fram eller kan jag så gärna spelare för jag skiftar bara Blues ganska fint. Ja, det kan vi. Vi såg ju ända här Stankov, han har ju spelat ju Happe. Det ser ut som han häver ett annat som kanske kan ha som helt till manglar sin det är fysikk. Ja, är det och ett annat steg att Sheila går så kan jag med bollen och väl det där rött lossnar ofta, ja. För ofta när det blir det bollutrymme man bara kör bollen också. Det är som man kan missa en chans att det är en atlan vitt ut där men det är ju så i flesta för men att alltså spelare som i hela tiden kunde göra några att släppa ner något för Sperke och Anja att de alltså en typ att jag runt sig nu att det här var bollen rymden näck men finna inte ser elveringarna som kan skera ska man säga och inte hoppa varje parterna till att ännu det inte nästan så att det är första day boll där här så spår ni så kommer in och så den nästa boll och stinchen här så vitt så man kan snacka om att det inte gång så väl att spela ganska till frispark till NSOI Udi vänster så igen kan miska så har vi halvan en Karl Löchen kommer vi frispark någon lite högt fram med Brosstein har på för en neck för upp jag håller den har som ska la bollen att dra backlinjen till Hotnarspark till NSOI. Nu kommer åter för för alla 1-0 till HP NSOI häver Hotnarspark under HP Husnamn. Och han tar väl nog Einar som får ut att ta ett inskrua Vinstrabeins Hotnarspark. Manchester går att tog, han konker. Och fyra var klara nu. Och domaren han är Charlian han vill ha han ska ta sig vi alltid livformen när går. Och jag hade binte liv för binte så Johan Trost har ryckat kört alltid så han lägger det fra sig. Väl, så halt jag att det här Hotnans Passus kan få ta kast. Einar. Det kommer väl in 4. Och det ändrar helt in i Maltain och till ja, här skulle det bara onkel finns ju foten eller hötte och andra bollen så kunde jag färja mål så när lås men anchen av Ötlund rakt igen. Nej, detta var en rymlig spänt stöv här och helt Peter Knudsen som prövar att få hötte ju men räkar han inte nå väl i röv. Ja, och så är det att ju en annan dyster Eisne som är igång till att börja in på sommartöjsmässen är klockan 5 och tandisten är ju Vavon och Össur tog hem kanske en samband tandvägen. Vi skilja land att Ebestreimer och Laxia 8 vid Brossparken. Väster är ju Vavon mot 07 Väster. Det var Rekvi Eilstoff Nilsen som sätter Brosspark i Tjan. Ebestreimi i Nöte. I Sarvai. Mot 07 Väster. Här är det farner 22 minuter. Det vill säga 4 halvlekar är halvlien här i Gondadali. Och här är framvis 1-0 till HP mot NSO.
Ja, og her det eisen i 1-0, men her det hemmaliget som 8. Og annars vann B36 av Soria-linon i Trondheimsveien for det, og Skala vann i Foklafyrre mot UIF. Ja, det är stående tropla för Nordsjö Västerver om Stövan Heltsar, alltså. Ja. Så det nästa är att upp till för att tala om hur toucha UIF till vanligast alltså. Ja, här är farner 23 minuter och i förra halvlek här Gondadelle och här är alltså HP 8-1-0 mot NSOI. NSOI har bollen till Per Langkort som har han. När kan vi ska så Egnar halve högre med till Bar Hansen. Bar spelar bollen åter till Per, vidare vänster med till Jens Johansson. Och Jens sänder så bollen fram till Clement Olsen. Han kommer också ofta långt åter av bollen för att vi att få alla gång till alla spelare. Och ända så gärna här var bollen och spelarna så i mitten och här var tåligt ner uppspelna men här var Schaltan vi vanta mycket här till och i det någon. Och där är Lugan kanske Egnar halve som hinner i halvene. Och nu är det Per Langkort som har han stått åter till målmannen och som är räck vid målen han finner en sån kapp i tote 9-4-1 och i solen ständer kanske center och här som han det mål som han väljer. Och så lite ända så gärna bollen fram och har i halvan Barstal Vartom hade under bollen för färdan så gärna. Det har Björn som får han i första syfte och Roma missan och så säger domaren att det är frispark till NSOI. Och tar Per Langkort sänder bollen till Paul Johannes som är av Mine. Så skakar atträtter till Jens Johansson. Räcker vi bollen fram och Mina vinon. Helt ut i vänster så till Einar lägger bollen gör in till Jan Benjaminsen han bänt ut från Brostein chappen ut till Einar centrar vi högra bein in i Brostein här står Johan Trost fått under bollen för högt upp loft 29 här när kan miska så har vi halvan Paul Johannes och Festronon för rekande vinon Roman Missan och färran åter och så center så la staccato i snär trusten och känna så i bollen stöcker här och ända ner för ut och inkast där och domaren säger att HP har inkast. Inkast i färre och till Armor Jonsson till Daniel Johansson. Ari Atter. Så är botten centrum Mina Österdalbo så där Stankov. Och så lägger han bollen fram efter här Pinkel renner för Etsnon men Jens Johansson vet av första fick fält från honom. Bollen blir lagt åter till Sumerekva i Malmö. Per Langkort till Jens Johansson. Iverafter så där Karl Löchen som är på bollen mittfältet. Han spelar i Lugan som nyvärjen. Så här skiftar ofta ja. Men att det tar av bollen så för Per ut i höger och Jens ut i vänster så och så där så tror jag stationer där ska frida bollen till där finna möjlighet att spela fram i mitten men det är knäppt Jarona sig att finna tajr spelmöjligheter. Ja, och det är så att det har börjat flytta sig över väl och i varje person till så att det är så ett annat som är alltså grundspel är okej men det kommer inte igång utan man kan ta för jökmor spela att kunna spela och ut så in i jöknen och så ta han eller så man färdig lyckas med i ska vi säga avslutningsspel alltså det kommer nästan här till och farligaste stora rundor som har haft här till har bollen ölen där har öppnas Parker Vinster som är så inte vant men alltså inte till en Malmö i rör så att det manglar öligt att det sista träningen så har rundor så det kommer inte ordentligt upp till alltså 26 och halva minuter färren i förra halvlek framvis 1-0 till HP mot NSOI här i Gondadali. NSOI har inkast högre med in. Vi ska ju så Egnar i halva. Bara tar inkastet och bollen ändrar för fot någon jag vet inte Clement eller vad det är. Han vill så tackla över här och det blir frispark till NSOI. Frispark till NSOI är 5 meter från millinjen in i Egnar i halva center i högre så igen. Och Karl Löchen ska ta det här frisparken. Så sänder han bollen helt fram efter högre med en till Bar Hansen. Han touchar sig till bollen för akkurat hade i honom. Och så ända bollen för fått någon av Beethoven alltid. Och så gärna tackling stöcker bollen ut av vallen och tar det inkast till en så jag tror jag när Albi högre med in. Och inkastet ska så täckas av räcka millinjerna. Vad är det som att det är
är det lackor det som tycker att inkast här. Till alltid där ja. Och så är det Jens till Karl. Så får Stanko fätter av bollen. Han vinner sig närmast när för att stäva bollen och räcker vinner så glöjer han för pricka bollen från sig Pinkeler här och här kommer Malmar ut och han är akkurat att vara förre och bollen ändrar hela mine och här kommer Jackman Rowe upp på rutschen och Jan Benjaminsen frispark till henne. Stövar framan undan här Karl för bollen och Stanko som in i närdes och simpelt bara skumpar han från bollen. Ja, han är öla vanta mycket stöva att missa bollen och kanske Karl under med distinction och kvickligen just Stanko. Han säger just som gammal med han är onkel, han är grava vänkar och allt det där. Men in och vinner bollen här men så är han sin dra upp med glöjer. Ja, glöjer här, annars kunde vi upp att det. Och vad det var det känner så i. Så jag kan nog mynda mer att Ronorsink har inte råd att komma att ut för man. Vi skulle jag strobel där här det löten där att ut vid det ena. Alltså jag vet inte om det kan sikva sig inte ut av trunny på att tänka bara till men även att det ska inte fälja till och det som är huxig vi kvarst nu att där inte på som man kanske flotta på Johannes fram och spela alla bara så Stanford lite till och leda ett mål som inte har funnit namn av än man så bara får ut att spela kanske bolt och så och boltar in omkring på Johannes du hade klämt vinner inte boltarna ensam att lära mot Johannes Barstal. Nu har vi då så finns frispark och Tolja går stöve helt ut i högra söjen också framåt och Happy Holmen. Och Einar kommer fram att ta det vid en sån inskruvan till vänstra bensskottet och tar kommer här högt och när Malmon Malmar Hebran. Tighter för upp och loftar och helt honom. Så gippar han bollen i spel och han fär han till Stankov lägger han till Daniel Johansson. Så stäcker han och när kan vi ska sen så i halvan spelar han stått och skaka rätter till Trent Jensen. Trenter helt ut till vänster så till Aramor Jansson så är det Stankov. Och så är det Pinkel. Barstal hever han så. Vi är det till Johan Trost. Och framme Mina till Daniel. Så är det Trönter som fär han. Lytter han så ut i högra söjen. Adrian. Och så är det Johan Trost. Sänder bollen i brännan så i halvan. Här kommer... Ja, och så ändrar bollen till Österut Alpeo. Ska så prika han vidare till Jackman Roa. Men bollen ändrar till Karl Lötjen och åter till Malmannen. Och han blir så tröstrad center till Jackman Roa. Kommer helt fram mot honom. Och bollen kommer ner Ara Kamina, Pinkel är den första som får högt under bollen så ändrar han för foten av Barry Hansen från Mina. Och Armor Johansson han där vill frispark. Han kommer nå så härliga och hämtar ner den så gör han och frispark till henne så av Mina. Helt ut i höger sjö. Och så är det akkurat bunch någon så det är inte Gerbert och andra som är kan maskar över bilen och sätta chatter. Så för henne så är att ju alla på TV fotlar för framåt högt med in. Och det är Peter Knudsen som ströjas där och så är det han själv som kommer med en inlägg till Barer. Bollen räcker in Habjar och stackar ut av vatten och till inkast i stegen till NSU. Han är 20 meter från Hatna Flaggenon under Habbyhusen. Inkastet täcker Barer för så bollen åter spelar från sig till Peter Haltier. Så väl in och i mot Malmon och Happy Malmon fär så Loxens fetter och någon är en klämmet för att Johan. Ja, det var öjligt att vi har klämt ena förre men i alltid att Tider ser bollen väl och fär bant ut i banan och fär tidigt bak fram för pannan och så klämde. Vi får inte inlägg av Peter från högsjö in skruva. Så center Tider bollen i bra NSU i halvorna och så där Trönter Hebran till Adrian. Och Adrian räcker så inte fram efter bollen och han startade så bollen från sig ut i Borg här Jackman Rowe kommen men han inte kom så långt fram än att ja så varskar kvar linjevärjen domaran om att Jackman Rowe ger frispark mot Jan Benjaminsen. Alltså frispark lämnar så i helt att vi hotna flagge vinstra med och ägnare halva. Slasher 2:30 minuter för ner här i förra halvlek och här är en samma stöva som att han har 2:20 minuter 1-0 till HB. Men NSO är ganska till som häver bollen mer nu. Ja, det var mer och men alltså ja. Månen är självande han att Ronarsson till Ölanäck på tvärs att fram till vad och har brent höjdar vinnan så är det ja mer ska man se fram efter och det är det stöven att han är resten han att det här var så lässlna och där kunde större mån huxa om att varje person i ordan och så då shot all upp till att det är inte raketmotorer och världen tja Ronarsson så att så är happy ja att vi alla på här är det här vänstermen till Stankov som Rudder Juckno vänstermen som att backlina och han räcker så och kvörda så Adrian han ska flukta mot målen och han färdar det rycka men
Ja, jag hade nästan måste jag stanka för dagsens som är här till. Han är väl S-center och vinner avgörande stöver och ja, så jag är så stöv ner det som kanske in bara fram undan det att Havbjörn är ganska ha mer fair än världsspelaren Ronald Schinkom. Du passar där väl så ganska Frida Lee och Lutzen efter vatten och så tar en Skype center från och kommer så är det fotboll för bank mot Malmö och det är Lucas som tar som det ser ut att det är Lucas som Atlanten inte har i lödden. Men också i hapen nog vi vet att vänta mer av linan här till. Ja. Alltså vi har heter när eller det blev så heter nu är så att ta chim tight och tegra men det är faktiskt närmast som vi är så att hoppas spark från där men det är inte det blir ju så stor chans men det var lika vi i för nu att klämma att det kunde bli en goal eller att det kunde bli mål för tanken där han för ja. Vi snackar några få centimeter om mån här. Ja, 33 minuter kvar ner. 1-0 till Happe. NSO i bollen helt ut i högra sidan. Bara Camille innan Barer lägger han atträtter. Så det Karl Löchen som är fram. Starten kan miska så NSO i halvan här. Räker sig på bollen. Och centran så heter gör vänster med igen. Och här är det så Jens som häver han. Det ser ut att backarna är fan öland inte uppkänna så nu. Einar är helt fram med här vänster med igen och det samma är Barer högra med igen. Och det samma är Karl träcker åter. Och så en längre bolter, allt och längre till höger bolter från Beethoven ut i vänster sida och Einar är kan möjligt att räcka efter bollen. Inkast som Jackman Rowe skall ta. Och det inkast är här näka Miskais. Men nu blev en spelare lite chans i hela vattnet. Det så Dalby okej. Ja, jag sa inte ska vara. Alltså det är inte några här när det så bara nu. Nej. Ska det vara right så. Så är det så han tar så han kör bilen. Nej. Så jag vet inte gott. Nej, vet det är en stark frilig distra så. Det är så. Det är svårt att se här när distra och så vet det lätt inte. Så kan det komma vet inte. Med sloften så är det till. Okej. Vi kunde nämna att här som sitter 8-4 Jean Leon och Bavon, Bjärst Vital Smörsker, Egamalmarchapen, så är det Levi Hansen, Hans Jakob Anfensson, Herre Mår, Simon Samuelsen, Hjalte Djurus och Paul Dam. Och så är det Tjänasöjen, Karsten Hansen, Jan Leif Højgaard, Hans Marius Davisen, Maurus Heine Mortensen, Andre Benjaminsen och Jan Ellingsgaard. Ja, jag vet inte om Össur är nog berget till att spela vidare. Inte IT att för Janna sig, men först ska han tom allt igen där sig. Össur Dalbo är bandvaxen nettopp i NSO och samma är faktiskt Lisebarn jag har Johan Trost. Så tar jag var rötter i Chata Mogule, kan vi säga. Hovast Össur Eisny och Spaltnox i UF. Ja. Här han Eisny har rötter kan vi säga, eller Jökno Papan, Meinar Dalbo som ju är en UF-kämpa, ta i UF la främre där gör det. Karl Löchen, Tja NSOI, sender bollen Mr. Main, Adrian Jimmer Mittlen, från Amina till Össur, så är det Össur in jätter, ja, så är det Trönter, så är det Stankov väntar, finner Daniel, och så en skarvsändning från Daniel, men har Björn om att få bollen atter, få han atter, Stankov färna visar, och så det lyckas som är i detta då det tacklar här. Och i närdeston vi ända gåva Stankov som också stöttar av benen. Så det tajter ju Happmalen som finns i Petra Bottnan, spelar från sig till nästa man som är Barstal Varton. Och Barstal lyfter han fram efter till Sebastian Pinkel. Han räcker bant av han, tar han ner ur brinkarna, häver han för foten nu. Här kommer ett, så säger han, kommer då en ivelapp vänster med här. Armor Jonsson, Pinkel atter. Så att romse till Ara, så sitter han fyra in i Brostein. Han kommer in i Brostein, fotlar fyra bollen. Samma spel. Och så är han om att få skåta bollen, men här får så tar Gole. Kom in Mittlen. Och Barer hever han nu högre med in. Vänter och snärar sig här. Pryggar han mitt bein genom motläggare. Finner Paul Johannes. Atter till Bar centrum fram Amina. Här är det Beethoven. Och så är han om att missa bollen. Han missar han. Har vi han på en atter Daniel Johansen framme till Össur Dalbo. För en kall. Frispark till Habbe. Jag tycker att det är Rängstad. Ja, Rängstad. Ja, Össur kommer ur Rängstad och ja. 30 minuter för ner här i förra halvlek. Här är 1-0 till HP mot NSOI. Det är 1-0 till Epes Stream i Sörvaj mot Mullsjö Väster. Tantestren börjar i Eisne klockan 5 som hesen. Och så har vi 36 vunnit 1-0 i Trondheimsveje mot PP FC Sora i Rhein.
Og Skala har reisende vunnet 1-0 og Fuglafyr mot UF. Så var det 1-1 Jar, Mittlen K og Viking. NSO Jerner har bolten, sender han fram etter til Peter Knudsen. Venter vid bolten, lägger han för fötterna av Paul Johannes. Paul Johannes startar när Kamiska så har i halvene, spelar bollen fra seg ut etter venstre meien. Och Jens Johansson kommer fram etter vid bollen. Stegger av. Så här är den åter och så vill bollen tidsen från honom till Stankov, men så vill han forder och spelar helt fram. Antje Bruks och en så gärna sända så bollen in i bröstet. Jag har skallar och bant mot målet med här för Berge Barstal och Clement efter såna bollen. Här var en mål till Clement, men gott för spel kanske nästan. Ja, han fyller ju alla vägen in där så han inte fär, men så han renner liksom diagonalt av völlen och han fär inte storstan in motsatt. Han som bara hoppa Neman och så hoppa på att han kan få in vid närmast, men han var öle väl täckare av Barstal rätt för. Manspark till HB. Och där Manspark taker tighter. Centerbolten Iver och NSO i halvorna. Här för att där efter bollen och skalla och Össur var annar och Betuvel alltid var hin, NSO i och Betuvel hur finns ilt. Vi vet inte kvar. Ta för upp på skalla så vi vet inte hur vi har någon. Det viskar som man kanske lentiska. Ja, det lukar det. Eller kanske Össur. Så det man helt om foten eller något tydligt. Kan vara Össur lenter ner av foten att det kommer ner rätt. Men det är för något att Janasem. Han är klar att det haltar center men är klar. Och kvar blev det nu. Blev det ett inkastlabbe, ja. Till så teachen. Trönter över bollen. Spelar han atträtt till Barstal. Barstal till Johan Trost. Han spelar så bollen till Daniel Amini. Och han lyfter så bollen fram efter. Och Össur Dalby och han sörda frispark till NSOI. Frispark till NSOI till Färren. Einar till Karl. Och Karl missar bollen ut av vattnet och tar inkast Labe. Stankov är klar, men han letar i stegen. Jag kommer att komma och tacka den. Går 5 minuter efter och förra lägen. Framvis 1-0 till Happe. Nådde NSOI. Björner bygger upp här. Lyfter bollen fram efter högre mejen. Här kommer Jens Johansson. Lägger en atträtt som är räck på i Malmö. Sänder så bollen ut av mina. Paul Johannes hade under bollen. Och för han så. Här för Peter Knudsen efter honom här resten i Armor Jansson. Tar kappren efter sin bollen. Så bollen blir 8-4 och till inkast. Och det blir inkast till Happe. Och inkastet blir så Tidjen. Bollen ändrar åter och samma steg här inkastet vär. Och till Are som är bollen. Lägger han åter till Barstal och så gör han åter till Taito i Malmö. Och Taito sänder så bollen Iver och Mina. Jens Johansson känner så i första honom. Slutar han fram efter. Och här är flera boy här och äntligen är Johan Trost var första och bollen för omvis hans har hört ut av vattnet. En så tar inkast här när Kamiska så happy halva i vänstra mejen och det är Einar Tröntar som kastar. Paul Johannes böjer sig till för bollen. Spelar så åter till Einar. Einar lägger han in efter till Karl Löchen. Och Karl Viere i rätter. Barur Hansen sänder han så framåt till Peter Knudsen. Så är det tar bara ut i höger så i han och Arre. Peter och bollen prickar väl in i bröststein. Peter väl är där och så skjuter där bollen och har vi Björka över stryken i Jackman Rowe. Björka i halvt av Jan Benjamin så lägger det och så är där inne i bröststein nu är det Paul Johannes. Bästa mål i Genesoi så har Björn krösar bollen från dem in i bröststein så för har Björn stå bollen så detta har Björn så över frispark Labi. Hade det bästa NSO mål ner. Klart och att när fralukt alla i höger så är det spela bollen öle väl och släpper in och värna bollen lagt fra och han tror Bergas sin stig. Så är det var Peter Jan som kör där in flatt in han ger sig där rätta men Johan är vägen och han är flott in och Malsigna och för Björka och själva Malsigna. Men det är fint alla och det är saknar ganska synd mer av oss nere för att få bollen långt fram och så kommer så stövnar här att det är tatt på Mali och få spalt bollen inom som jag för här och det är väl spalt alla på. Ja, och happy för här att Johan var så framsökning kan man säga. Ja. Och här är 30 minuter efter av andra lagtöj. Vi får hålla igen. Här var NS vi när vi att jauna till 1-1. Har Björn här var så bollen. Össur Dalbo, Daniel Johansen. Och så ut i vänstra bor. Här är Armor Jansson kommer fram vi. Jag vet man nära han. Jo, han lägger han in i bröststein, men här är Betuvel han först efter bollen. Och för sentan om man har mina. Och här ständer Johan Trost hade under bollen och så är bollen vid 8-4 och NS så ger inkast.
Inkast till NSOI, en är 8 meter kanske från millinjen. Bara tar det. Så är det Paul Johannes. Paul Johannes spelar botten från sig till Beethoven. Så är det Karl Löchen och Jens Johansson. Kommer fram efter vänster med här. Centern så helt fram i bordet och här är det Einar sänder så bollen väl in fyra och Tighter färdig kör lätt att bollen och kör för så. Han ändar i näten on. Han ändar i näten on. NSOI Jaunar. Malmöver och Hape missar bollen. Och han stackar läser här och Anton Hape är ner att beina bollen borster av Vandalai och ändar ner. Jag får värres ner sätter han näten. Vi håller det där. Kan det vara Peter som kommer in från sin höger så gör? Eller det var det bättre väl kanske? Nej. Ja, jag vet. Det är Peter. Ja, den har det var Peter Knudsen. Nu är 3:04 minuter var det farner. Och till Elia center loften nu har löte att NSO gärna har dosa ser också näck för under Habe Malnon. Och det blev alltså 8-8 nu på för i halvlek. Ja, alltså här alltså jag till Jim Tighter och färdra bollen här som man ska kanske slå väck men så presterar han och Martin Via han helt nog runt men det är tätt man säkert med så tycker man gärna kan lova det. Men bara fram undan så hade ju han den här möjligheten här, Risa möjligheten här. Men det fanns inte att skåra det här från där. Nej, jag står inte väl riktigt så tjocka men alltså. Nej, akkurat. Det var andra Anton Beethoven ett land. Jag vet inte vet väl Gus. Ett Peter Knudsen. Det var ja. De har vi från där. Ja, här är en minuter efter av förra halvleken så är det läsant här så 1 minut till vad det är jag vet inte då får så tjocka. Ja, Peter Knudsen skorar. Ja. Han kommer in ur höger här och sätter en mål här. Så då Armor Jonsson kör uppe till Trent Jensen framåt till Pinkel. Gott har bespel. Så kommer Armor Jonsson fram vid vänster main från helt fram med Brostein. Och så vill det hotna sparkbox. Nej, det var det målspark. Ja. Men så. För botten alltså. Men vi då så det vinner så jag hoppas han kommer väl näck fram vid Adrian och kommer ju gå stöv men inledningen har inte ordentligt sitt igen tjon. Nej, så att spårningen om Habjarner här var ganska lätt i NSO i spel och usonek. Ja. Men som du säger här kommer till ja, det är faktiskt två år gåare. Ja, och skor på nummer 2, men annars hade jag Habjarner så oj, det tycker du i varje spel och runt och kan vi köra över farligt för en möjligen bank framan undan och så kör man det till målet kommer. Nu sa jag sent varm något till en det sa akkurat han är skilt här i halva år 2. Men alltså för Ronarsingar är det ju ett fantastiskt touchpunkt utan har bollen ägg och tar förla ganska det är inte ordentligt här var 2 hötta och så skorar så vinner tull eller point Arn Hallak det här hade till att några som ger otroligt gott och så att hur reagerar Habjarn på det han måste så lägga spel så lyssnar om och vi har inte mer ska vi alla känner skilt att han åt att kanske vara längre fram och trusten Ronarsingar. Ja. Det var nästan spännande så jag också linjen kommer ut i sätta hålla. Ja, akkurat. Ja. För ett sekund någon ett land. Vi har att det här att linjen nökt vi. Ja. Vi är ju like. Jag tycker Ronarsingar gott kan bruka den Jan Legend men alltså det bättre för termen för Troy och Habjarn visst här skulle ha fäder att det spelar vi om och ser att det fjärde plats det kunna komma Troy att så är det säger väl att crouch att hemma. Men det är så som har bollen för den ekva och tar spelar sig också väl fram efter bollen men till avis så stäcker upp här Shadamon och nu för han flyr ju kort till sen och tar över frispark till Happe och Happe i halvan. Trond Jensen till Aramor Jonsson. Så är det efter Daniel Johansen. Så får han Omina vid bollen. Så då Arren kommer fram efter vänster med vid bollen. Och lägger han vid Annekvar för fram och i rennetegnen till Össere och bollen för ut av bollen och tar det målspark till NSOI. Ja, vi må kött för att sätta han igen i utvarspe. Här är en sändning som ska an nu Arne Tojen kommer klockan 6 och så kommer vi efter att han har Tojentne. Men annars vill det en strömter. Så till en annan möjlighet att söka distan. Men han brukslejer för i halvlek här och vi gör kött av. Alltså 8-8 är halvlekstövan i Kontadalle. Sebastian Pinkel lejer har vi 8 långt i örominåtte. Och i 3:14 av minåtte var det så Peter Knudsen som javnar för NSOI till 8-8. Och vi vill att han har Tojentne men vi är strömmen om beina vägen till distan börjar efter klockan 6 till hela lej. Nya naturdorspen.
kvar bara det väg. Ja. Ja, så är det. Och så är satt halvleker börjar vi här och i distan mellan HP och NSOI. Här är jaunleker 1-1 efter förra halvlek. Det var HP som läser 8 i öra minuter. Vi målar Chan Sebastian Pinkel och Peter Knudsen jauna i ta 3 och 4 minuter var färner. Och vi får så känna nu hur Line lägger upp här och i sätten håller om vi kunde läsa och för Atlaner kanske vänner ner här om tar lägger jag för det att vinna den distan att vi kunde föra att ha så jag kortation till att tar ju nökter har Björn lägger väl för och skora till att Sebastian Pinkel Luka Gauperian som och i förra håller beina vägen hesa för ena för 1 minut hever HP att skora. Och Sebastian Pinkel vid en fin och skåte, men där vinner bollen och Jakobs kommer till mål, Jonas. Ja, men att det är ju öle, det här var bollen ner och vi hade att det är Stanko ger bollen till Pinkel, kan han har synte till vänster för målet och så brukar han innan syna och dreja bollen bort från så med räckva ut i handar och syna ett öle flott mål och då spurte ju om vad linje ett lag och jag vet inte om det fick svär på den vägen. Ja. Men det var öle lite trust av Boltman och ständer mestliga fröjer framför 16 meter här ungen tatt på ungen som kan för ojan över över och allt den glädjen så Ronald Schinka kanske får inte halvlag vi hon kvar på boll 30 sekunder. Ja, shot kom vi igen. Och så igen är det NSOI som rönner att bygga upp och det är Einar som sänder bollen fram till Jan Benjaminsen, för 24 bollen, jag kommer råd att ha sänder bollen in till Stankov. Hever bollen av in i helt ut i höger sida, för fram vi genom motläggaren. Och Beine bara krökt honom, men han får frispark som. Så det är alltså Dalbo, han vill kort som kall. Det var nytt frispark till HP nu och halvar i NSO i halven i höger med. Ja, undanlig början sånt. Det är omynda med att Ronald Schinkan hade ordentliga finche. Ska vi köra fätra rätta ändan ner där. Bantan halvlag för jämna ut och så på allt 30 sekunder gängat alltid. Ja. Och så gäller. Frisparker till HP. Väl i 4. Och Stankov har bollen in i brösthänderna. Röner kommer i skost och räknar sig inte ut i syna. Häver han framvis. Pinkel. Och så flatt in 4. Och han får åter in ett. Össur Dalbo hesa för. En brand början av HP. Ja, och där har kanske lyckas som och Ronald Schinkan märkvärdiga passiver måste sägas. Så för att det snär hållaren börjar här och så har han skorat 2 mål vid 30 minuter farner och i mittlag har Ronald Schinkan gjort en 2 frisparks pura ona i västen ut av vatten allt det försäljer. Men Ronald Schinkan vill man bara stäffa så att här är det absolut inte och kroppen så att han är i vatten men hade man lite efter omklädningsrum och tar öjliga passiver. Ja. Och spurningen är om ja, om man tar och säger hatta det. Jag vet inte. Ja. Ja, vi såg ju gå sig förra laget NSO i har ett täckvistrui av att komma tror jag där. Och nu ja, nu är det trupp. Ja. Extremt trupp. Men öjliga effektivt har väl här börjar vi. Ja, men som du själv säger kanske att öjliga. Ja. Passivt öjliga passivt. Alltså vi tar ni har bara ju inte måste man säga klandras för ja. Mest värdiga passiv och ganska är det. Ja, och så är det Arens med bollen visst men han skjuter nästan mål efter. Ja. Det kunde säga han kunde lagt en tvärsrot alltså Dalbo som pura laser in för höger här kunde men att det pura. Är det 3 kan en mycket klockan kvar för 4 mot spalter och reellt har haft trutjar fina målagare och skora på 2 av dem. Första målet är en perle avslutning av Pinkel. Utifrån varje genre med firma väl att säga öjliga vanligt allt det där men från Hapsson ser det är fantastiskt gott mål och det samma av det nästa mål någon att Pinkel lägger upp han skorar till det första han ut i vänster så och han knallar bollen 4 här Öster som rännande in mot den närmaste stank och får crusha från omvärläggaren och får sätta bollen i mål. Det är ett super ska man säga allos mål men efter man så säga att i varje parten är man inte någon närlagt. Nej. Och så gärna bollen och HP halvene och det är Stanko som färrar nu och NSO i halvene.
Missran, ända så gärna har han efter. Det Per Langgaard till Bar Hansen. Iverom, Einar Trøndarskjegg. Paul Janus. Så det Jan Benjaminsen var det. Karl Løtjen. Fram etter, ja, så kom Platjo upp. Ja, men det är väl trubbel att Ronsen kommer tror jag. Själva det tar ju Hape skorar Tulja i förra halvlek. Tvärfärre. Ja, nej, det är månaderna. Ja, att Hape skorar förra halvlek. Det tar akkurat som okej, tar nökter och kanske Lie vill flott långt över och så då på ska man säga omställningar shot alla på ganska. Men vi har som för något att skorar på en väg att 30 sekund. Så här är det åter att det lyckas som häva lötan ett här och så blöder vi och så får där god hjälp till att det en som en kassa där en något annan något attarna där de skor här. Det är snart lagen här. Och det är bara spårning om Haber skulle bara bli vi och Röjna trösta och så att inte tror att skulle vinna mer men mer för halta hinna från fätterna. Peter Vel Hansen. Så är det Paul Janus, Barer. Reka längt fram och Happy Halvana spelar in till Paul Janus, priggar bollen framåt till Bar för att backlinjen gott allo och Barstal tvådes ner och skallar ut till Hotna. Ja, får inte allo här Hacksjö Barer men för det när det utmärkt av Ronsen kunde skora rymliga tulja så heter vi Mara finns inte trunna på att attra. Det står ju att det här var kvaliteten att komma att röja men det viskar ju bära som om att det jag vet inte vad som säger att hade ganska la efter omklädningsrum att komma ut att och viskar också koncentrera och var släkt steg. Här är Hotna spark som vill teacher väl in för det och ja och så blev det skalle ut fra och så skjuter där mot Malmö och bollen läser in i själva måltegn och här är en chans att känna så i ja. Men det får inte att svär för Ronsen till här är återbanan så där må alltså ta må ett då om så det nästa mål och för kanske kunna få fädra det snart. Och det är legend neck för banan till jag tog en gång skjuter till Tulje här och i halvleken och så är det bara börja banan vägen att sätta slåssporten in alltså. Inkast till NSOI, Einar Tegeda. Och Fabjörn får fätra bollen. Så detta ranker spelar fram. Och så är det Adrian Justinsen, Johappen räcker en fin sändning framåt till Stankov. Han Romara läser, han ränner från där man inne brösta igen. Och så blev, så ändade vi att här var en spilte spel. Men att det här, om Reppi att Happe skorar 3 mål. Ja, och att men det hade gått nog att Stankov ser ut, jag vet att det blir färdigt den som. Ja, ända för att säga att inför det och tar rota. Ja, men hade det Stankov spalt, jag hade att han stod innanför så ett annat ställe följer att det var ganska okej att vi skorar det. Det här kunde vara en diskussion om mål i skott där. Men hur att det var en chans, det var inte vinka, det var inte flöjta och stora chanser. 4 stora chanser och i kvart 8 minuter i Örnadal. 8 minuter kvar ner här i sättna hålla sig ja. Nu är det alltså 3-1 till HP mot NSOI. 2 mål innanför. Ja, innanför 2 minuter var det. Ja, jag tror inte under första det var ja. Och så är det att mål i den längsta det är hardpoint ja. Oha och skräck. Att det var minne en ganska framan undan. Einar till Karl. Jan Benjaminsen. Så i heven är också unga spelare och Linon, Jan Benjaminsen och Peter Knudsen och Peter Vel Hansen ja, sälja tar tror jag ganska. Så Rainer Einar har både Jökna Mr. Main, center bollen in 4. För färran så Paul Johannes för strukande vinner ner. Så gärna det var inte där missar något här. Nej, han är väl in, han är innanför det och bollen sätter ner här. Barer så han om man kommer skottmåla och har börjat få blockera. Men så gör det ja. Tatt vi hade det ju framan undan där som ända vi hade någon spark att det är hästar stövn är bara rymna 4 med vidare så han har lägger för så stilla så 4. Men att röna och det ska man ha vinna så finns det. Ja. Och få ett mål ja men så är det ju. Och det går så gå till efter till mål när kommer så till ja. Ja.
Nej, det blev alltså jag kör för Rona som blev det cheligt men att han får början här på sätt like och ja. Men vi skulle hälsa var mål Rona som Runa kött vi får ordentligt lov det snart. Karl Löchen tar frispark och han sänder han väl in 4 och här är Habjørn verkligen närmare Michel kon annan. Hade kunde vara Latcha Malman loftans när bollen men hade det var Lishi bara en Chadamon som ja, men det samspel i världen var kanske inte nöktan akkurat här för här alltså att är en boll som Tide ska ha men fär inte rota och det som rota ju han borsta vännen och så han fär hött ju framan onda eller fram 4. Inkast till NSOI. Så det Karl. Och så är det Einar, vi är längst skottet. Men ovanför, man tar röjna. Ja, och längst skall ju ett röjna så inte har han inte attaliga vet någon och hvis man börjar skjuta utifrån så mamma lyckas som bråta chetnar som väljer spelar så har kommer ut emot och så kan det för skapa plats sätt nu i distarna. Men att det ska räkna inte ordentligt väl i hans för flera meter på. Ja, 11-12 minutter farner her i settene halvleitje. Og her er altså tror jeg til HP mot NSOI. Jekmar Rove Davidsen. Stankov. Øster Dalbo. Stankov atter inn i Brosteinen. Og så lagt inn 4. Och så stackar bollen läser. Straff. Brott spark Kuksje. Ja, det är väl. Det måste bli va. Ja. Till Habe. Här väl alltså som jag så det var inte att Eva stod till att det var skott en Ronarsinker korbollen från att räkar och en alltså en äckne och I hållte det är det Ari som ständer innanför det här. Och han kan inte ju längst över tog att bollen kommer från en Ronarsinker. Ja. Kvar var den så blev fältet här till Ari Mor Jonsson ja. Ja. Men vad säger domar I Linjeberg? Här släcker voice ner. Jag vet nej, men det som är rockna I Linjeberg helt det kanske är att det är en rengstöva. Vad säger domaren? Ja, det är brottspark. Det är brottspark. Ja, och det är och benen vill att tigen undan och det är inte ju så. Ja. Men bollen kommer som är så att det kanske har fel leverera en hobby men det är så som man kommer Ronarskink och för så innan till Ari som ständer alltså klart en rengstöva och väl fältet så här, ja. Så guldkort till några vet. Ja, det är för att brukas bara halta bara. Det var Alexander Stankov som ska röna sig vid brottsparken. Så för att vara klar så brukslar domaren. Och han skorar tryck till 3-1 till Habe. Ja. Så halvt jag vid torra säga att det är ju färre för Ronarsinker. Men det är ju alltså att NS Oily som har varit jag hade så jag landslagsvänner han finns nog nu ja, nej han ska nå det väl sätta vid klockan 3 och så är flott till klockan 5 och han är precis så blivit Danmark i kväll. Ja. Men han var så klack så gör han och så finns gärna löt vi här. Ja, ju nu han går ju säga outjourna. Ja, det ska inte för Sverige men alltså det är Lloyd Sandlök kanske att NSU för att resa sig ur hesarstövnen nu. Men vi då säga akkur för. Ja, men det är inte lätt nu. Lloyd troligt, va? Ja. Ja, Björn är en affär. Stankov höger med in. Vi är det. Österdalbo. Ja. Vi röstar eller vi pratar sen om varje parti så. Ja. Vi kan se att det är 2-0 till Ebbe Streim.
mot Norska Väster i Sörvaj. Och det var han ur Hampe utleia Arimor Olsen som har akt till 2-0. Kan man kan säga, och Armbjörn inte kom in än, han skår kvar en distan kom in. Ja. Så jag kommer att säga. Ja, tack för det. Här ett kort här färdig av 17 halvlek. Det var 1-1 i halvlek nu. Och till 3 mål kommer det första kvarteret här i 17 halvlek i Gondadale. Och det är Hape som vi finner till öll 3. Så här är 4-1 till Hape mot NSOI. Och det är att undras då. Ja, och nu är Rainer Hape en affär till Arimor Jonsson som har ett ordentligt rej till vänster med och tar blivit till inkast. Jag vet inte, alltså Jans för jag ser det stått alltså 3 målet. Hette hej Anchen säga att Distren kanske jag vet inte om jag kan se han är outshot nu, men ståan är alltså 4-1 nu. Hape skorar i den första minuten var färden. Sebastian Pinkel ökte till 2-1 vid en snackon skotten och en minut senare så blev Össur Dalbo spalter väl bant under målen och han prickade igen ner till 3-1. Och nu tar 8 minuter var det färner, tar blev brottsspark till HP och där sätter Alexander Stankov in till 4-1. Det är ja, jag vet inte vad ska jag säga med det första kvarteret. Ja, man skulle ju vanta att Ronarsinka var ju ska man säga 18-4 stora parter av förra halvlek och så skorade där 2 minuter andra halvlek och så skulle man tro att det kunde komma ut som ett olöj. Men stövan var akkurat motsatt. Jag Ronarsinka var ju simpelt inte ha på överhuvud för den där stod ja, tror jag att det går så och ja, som jag ska säga börjar ta i strömmen att Ronarsinkan var ju här men det hade glömt det som den viktigaste parten hade ju så efter omgången. Det var inte som mycket om att toppla ut till lötna som var här och i sätten halvlek överhuvud. Var slett inte till stegar och Habjörn och Sean och man är väl spalt allt det förskälliga men där kom ju öjla lätt till det. Ja, och här är då 2 minuter farner nu. Och här är det alltså 4-1 till Hape mot NSOI. NSOI är ju annars vi tar i stöv eller är vi tar i stöv. Ja, att det här kunde göras nytt åtali om så är att här vinner den här testen men nu färger det var störlig om för att låta oss göra och i hesen sinne heter vi när blir för stora månader och samstundes må bara sanna att Hape är inte känna åter. Nej, det är så tror jag det har spalt alltså. Ja, det var gott. Första testen och arbetar och tulla väl och det var en arbetsseger och nästa testen mot att den något här Virginia Udovadle arbetar väl, spelar väl och måste se förra halvlek hade jag snart där ankers vägna kontrollera så att de missat att de måste ända att men så här från början av i örn halvlek så sätter troffa och ja. Här har vi öjliga avgångande och alla helst hade avgjort det ner 4-1 det är ju en öjlig många håll innan och Eisen emot hur Ronarsinkar annars här var spalten att det ner. Det har vi skapat så öjliga några mål över 2 och skorat ena mål vill jag säga. Men det är öjligt att få eja nu. Så det står 2 ett halvt lötne här så kan man så säga att ju eller tror jag att ju fick där ett mål så kunde få färdras men det blir 4-1. Ta vid det olycksaliga tro på håll i natt och där var Trancho som bändrar av det helt så där rönt en tvärgåa stöver här för löta söjan men så att när så skorar jag hade 4 så vill det helt jag så skulle ej där i ungefär. Så Rainer har åter till Pinkel han släpper på bollen in i Brostein räcker vi någon stäcka så här Rainer släppa inom men den här än så gör han spelsbollen från sig. Daniel Johansson han skjuter mot målen här kommer att ända så i hade 4 bollen ända så här bant utanför Brostein på färran. Trönter och Paul Johannes var han som kanske först var av bollen har Björn få han så igen. Och till Johan Trost i brom till Barstal åter till Johan Trost. Och från Amina till Adrian Justinsen, högre med till Jekvan Rova Davidsen. Vi visar eisen testen av Strömme, så tar vi till av Suchan eisene. Och här
det Habe som hever bollen och letar han gänga åter fram sina mittlen. Och nu är det så Johan som hever bollen, så Janne Trönter och fram efter till Pinkel när han inte än så gärna missar bollen av Mine och Habjarner för stäven. Det vill säga spänningar som hever various när det han är lika som fortune ut och det har krävs en 2 mål till en så ju Arn spänningen chicknar åter. Ja, men det är som är bara tjejligt konstaterat det är att jag får eja på sig Ronald skulle kunna komma tror jag att det manglar så är det i det här chatten med att är det här där ska man säga vanliga är inte värre det här. Ja, Habjarner om man kommer jag knäna för Armor Jansson för bollen visar och så att de sätter till kvann är kommer så Karl Löchen akkurat men här Habe som kommer till målmöjligheterna och känner så i. Och nu är det Trönter Jensen han får bollen visar närbrast och så lankar han till räcker det bättre känner motläggare och igen stöcker bollen ut av backlinjen till hotna spark till Habe. Ja, som stövan där som minten av det nu utskiftning det Daniel som ska utskiftning ner. Jo Habe och känner så i. Ja, jo Habe för är det en så skiftar först ut för nummer 6 Jan Benjaminsen och för kommer så in det är jag såg Jan nu skiftar där en allopcenter like Jan Ellensgård ja. Och det är ett annat nu ser man nu det damage control alltså. Nu passar man på man inte för en ordentlig säcka att så det vill man ha kört en väldigt spelare in istället för en mer allopcenter like och ett annat där. Ja, så fälsligt alltså. Fyra det är otroligt trubbelt FF-fetter. Visst är så att Dronoshingar svämmar runt om Habe brösten då nu skapade med goda över. Målmöjliga så kunde man ju helt ju fram med det klarade du kanske är Habjarner tattar på det väntar mål en hinner nummer 2 ja. Så att så det är väl skilligt nu rör man att söka för att det lägger mer i varje part på Dronoshingar. Och Habe har Eisner skiftat ut och till Daniel Johansen som är utfärden och för han är Levi Hansen kommer in. Och till Habe som hever bollen missar han en så gärna här han så nu och ägnar i halven. Och han till Barur Hansen spelar han för fötterna och Jens Johansson. Räcker inte fram till bollen och spelar han så ut i vänstra bord till Jan Ellensgård som nu kommer här. Annars kunde vi repetera. Ja, och så är det om man missar bollen här till Öster Dalby som gånger traver att där här. Monte spelade han spel men tar fingers på bollen åter. Så kunde vi nämna till att i det här har vi 36 vunnit 1-0 i Uddevalla och i Trondheimsveje mot Solringon och Skala har vunnit in i Hoklafjärden. Det lag Gustav här inne i Uddevalla och så är det en så gärna där så räknar där att Leboa och här är det så bara högt som en och lägger väl en 4 inte nog väl kostnader men tar här fram i spalten. Och Einar vi högra foten lite in för den. Har Björn Skallande tur Rostenon. Så är det Karl Löchen att till bar högra med igen. Kanske bara han böjer sig där så vi vänstra fot in för den. Och här som bollen ner att har Björn på han tom och så lite där bollen också längt fram med bollen och här framt är 2-0 senast vi fratt ur Vavon. Tandestern är kommer lugga längs med sen så då har Björn åter Pinkel. Bryter Jack Wester med en kommer helt in i Jack och så fär han bollen nästan helt in i målet men här ständer en med över till Jens Johansson i Bergastövnen. Ja, men att det är super möjligt så har Pinkel visst så han arbetar för Boy Per och så är det möjligt att lägga bollen ut till Öst Dalby så ständer pura laser men helt i kroppen är inte ordentligt vad han räkar inte ordentligt det här att alltså det som nämnde Jan det är vi snackar 5 minuter äldre för 2 ja. Alltså som människorna det är löt. Och så Raina Habjarner att spela högersyna i Jacknon men text inte rigga. Här är inkast till NSOI. Ja, så det är ett hemskift har Beli mot det som vi då ser vi är till nu syftar där en 8 fisken 4 och annan efter först var det K i alla söken så flott tror jag att det Uddevalla mot Witchingon och nu här av vi vinner mot NSOI men nu kommer NSOI gärna till Clement Olsen men här är Barstal mittlen och han är över Tamaralda stövne han vill Karlsson Kall för en frispark men bollen är färdig ut och tar vi till inkast till NSOI. Men så han för Happy är där och så sent att komma igång nu kan man se att här till länka över så timon men jo men det kan måste man säga sminka där månaden och det är alltså om gången helt drar fram att jag ser att det kommer möta Leon som på pullen och hur så är det vikar. Ja nu den går över. Ja en så gärna ränna fram visst här skulle där ha och här för så Einar och Kall och här är så ungen
ingen damer om några brospark för att man dätter in i brosteinen här. Och i stegen så jag kan få det som bollen i gruppen nu. Vi stannar i Kimes där. Tar fick inkast här ja. Och så kommer bollen in i brostein jobb. Vi har början tracka fram och vinna bollen och här kommer Arimor Jonsson, han har gått sändning fram efter till Sebastian Pingel. Han har bollen vänster med igen och ränner släppa in om men han är inne så gör han och det är ett nice inte men han fär så nej han fär inkast till han som har varit sista bollen och tar den så utlinkas där. Och tar Rönnar spelar bollen fram högre med igen till Beethoven Hansen men här kommer Barsalvart om i mitten. Trönter gränsen är så bollen så så det Stankov räknar sig inte på bollen. Prigar han så fram till Össert Dalbo och här är Atter Rengstöva i luften här. 40 minuter farner, det vill säga 25 minuter farner här i sättna hålla inte. 20 minuter efter. 4-1 till Happe. Och 2-0 till Ebestrheim och Sarbaye senast i fratte. Ja, och kvart matcher så tar för kaptensna Jans. Ja, alltså på 60 kommer väl på 2 steg. Ronaldsson har 33 och där har man framskonderande 16 augusti. Söna ja. Söna mitten här i Gondadelle. Tog att här för att det kapast i stäppafinalen om en 2 veckor, ja. Nämligen och så den ända så gör ner. Ja. En superbjärging med gott all upptjäna så i och välen för halda Peter Knudsen som sköt mål i förra läget och en serie går stöve. Han kunde 8 finns ju mer på sjur men det ska inte tagas från Malman och Johan Petite han är en superbjärging här. Ja, man ska skora shot han in i 5 meter och det är en reflex här och bein bara att jag Petite här så väl bjärka men alltså alla man ska skora så slugar stöv. Inkast till NSOI, bollen kommer in i motor Maltainon. Har Björn råd upp och sända bollen om han har mina. Och ja, men kvar var det vi satt. Ja, alltså nu ser vi det att Happ vinner ända ner desto och så i tävlan. Ja, men så snackar vi det så är Ronar säkert standard där alltså nu 33 på 60. Och det kommer upp på 32 så. 60 på 2. Så nu måste jag på 60 det kommer helt upp i FN-ströj. Ja, och där var långt veck från Ödlund medaljon och annars. Ja, men alltså vi är nog säkra mot Ronar så ja, så är det vi ett land jävla för Tansachild så är det så han distansspelare. 16 augusti är det mycket den. Jag vet inte talt det. Ja. Det får passa väl, ja. Ja, så alldeles mycket där. Kvar det här. Det var här klockan 6. Ja. Har Björn rör natter. Har man kommer jag någon bollen ändrar till Pinkalatter. Ja, han rör en affär. Men hesa för värda man komma för. Ja, och stövan äckla luk tar en leje har bjata på en väg nu sen hålla jag. Ja. Äckla luk stöv här men ta rakt. Hesa vill rakt han inte så väl som ta. Så var bollen sända fram till Clement Olsen känner så in. Högre med in. Vi är det till Bar Hansen in i Brostein så in 4 och så har bollen läser nummer för vera. Nej, har Björn kommer mitten efter. Hesa för värda Peterväl. Och jag kan Rowe kommer mitten och kväss ser där flackcheras uppe men men att den nu har haft att den går möjligt till Ronald Sikker helt för ner då. Så att där kunde jag haft Minko månen. Ja, det kunde jag. Ja. Helt avgjort. Men det står ju att det är ju alldeles framan undan för har en islägga vi kan pura flyga så det är målmöjliga. Ja. Det blir faktiskt öl undrar det enda som är det inte ärligt och i stöm som är att månen som stor då. Fan spänningen är inte ordentligt här än men jag vill runda sig 2 shot mål så vill det så blir det spännande efter men jag också så det lyckas sannolikt att Habjörn skorar. Så är det frispark till NSOI. Och domaren tåsar 2 år vid Beteväl som kör lite av här. Och NSOI är i första rum att han kan ska ta en 4 mål från dem och tar hade tid att frisparka. Ja, han hade jag för rotla i bollen alltså på ett frispark vid Teacher. Det är han stäckat till 4. Not utskifting. Nu är det Happe. Apologist här Moore och Simon Samuelsen dubbelt utskifting till Happe. Ja. Och utfärda 2-målsskytten Sebastian Pinkel. Och han är upplägg nu. Ja, han finns ju väl på sjur. Det heter en goal där så han var väl hört där. Han var sitter pitcher och ganska säker det att det kom för lite av målen från men nu finns ju några nu trots allt. Ja. Skor då 2 och är rätt upplägg igen så är det ju en fördest du skiftar ut. Ja. Ja. Ja, så ja, jag hade ju fäckat där och Hinberg Adrian just in sen förut. Ja.
Inte ganska så såna kläder som ganska kunna vinna. Nej, inte så essentiellt som man över annars. Men unga spelare och så färre så kan nog. Så att en chans för Clement Olsen och för näst. Men så gärna komma till chansen. Jag vet inte om hända ner stövan vi att det tror ju alla månader att spelblösen till Leicester vet jag. Och och så är ja nu är det 4 månader som med hatta det är spännande. Och så ena tre nu två klippingar här. Och så två Golgårsta vänner. Ja. Först var det Stankau som blev och Felter och så Simon Samuelsen. Perfekt Golgårsta och men de lät 4 månader gänga och så vill Simon Tidsen är Jens och Jens släpper runt Golgårsta. Det kunde gott vara Golgårsta här. 5 minuter för ner till att se här ett kvarter efter Audisnon och här är 4-1 till HP mot igen så i kontadellen. Simon Samuelsen teker frisparken till Barstal Vartom och ger den till Johan Trost. Armor Jonsson, Trönder Jensen. Armor Jonsson åter. Iverom till Jekvan Roa Davidsen. Feromina över bottnen. Priggarna bollen framåt till Heramor. Temer han väl. Narskas Prostainon. Så är det Ferra att ta backlinjen. Och så så kommer nästa med på lägen. Jekvan Roa. Så Simon Samuelsen. Så blev utchukt 4. Ännu så gärna första av bottnen. Paul Johannes har fått lära för. Och han kör bollen ofta när ut så längt från sig. Skulle haft han stuttre tjore men han har ganska shit han fin mekaniken till tekniken till han bolldraxtren och go sending till HP och så är det att de över läser till Armor Jonsson som är nekva för här vänster med en go stickninger jag hade Simon som spelade han för igen att det kommer gå så gott nog jag syns spux och syns till vänster men Simon nekva för han och hade alltid här alltså att det går möjligt. Ja. Och där nekva och Ronald Singer har haft väl trutjar och har haft ganska förutom alls jag vill så att haft några grejer som det resten ganska komma. Och det blir det mer obedist nu till hinlöpa och det är inte som du har bara kunde ju valt att säga och vi till lägga knaster och välja till så får han ganska ett mål och frivtog ja men alltså ta väl det allt det är inte mer livande som man kallar det brukar hota att kopa en annan fotboll från Chelsea och skilla nökrarna så att formationen så man kör bara så där och det är mer underhåll och slöka som snär som säger kanske nämnt ju annars så är synd till att det är tattar alltså så vi så där för tror jag att det var så att intensiteten spänningen är ja, lite centra men jag har stadverk alltså det tror jag ja så är det man där och du vet. Och Berlin Röna. Ja, det gör det ja. Det är ofta man ser det här kanske andra Röna center och hittar en slätt inte och du vet att det blir öl ofta on trend. Men det är det faktiskt för point alltså så där smontra allt. Rona Singer så där det förla sig center. Bänkar lötne. Det kanske inspirerar av Premier League som börjar efter vi Boulderbrack vi nekvar malon. Annars vi är standard rätt och 1-0 och så har det. Lite så rätt. 6 mål kvar första. Ja, nu var det första var öjligt så finns det lite. Arsenal var man 4 tror jag Leicester och 3 Burnley Liverpool va? Ja, Watford så det var. Ja, Watford om skilda ja. Och Burnley vinner 3-2 ut mot Chelsea. Ja, men det är fantastiskt. Ja. Och jag vet att Stottli är resten är Stottli där men Chelsea var varmast utvis där men där skorar Lugal ett mål och Minko Mont 3-2 ja. Så det är inte bara för 6 som då där. Nej. Det kan ska inspirera henne att fratta. Att det blir till förrän så kan det inte bli till Chelsea. Nu har en så just shiftingar. Du måste hjälpa mig på nu. Jan Lafay kommer in. Jan Lafay kommer in. Kör det kvar i linan. Kvar för ut. Det väl halv sida bunchen ja. Ja, Better väl Hansen får ut och Jan Lafay kommer in till en shoulder tofta med över. Ja. Spelar där vid 2 mot alla var som är nu. Ja. Ja, här är 11 minuter efter av vanliga lektöj och här är framvis 4-1 till HP mot en så för HP fotlar för i alla upp. Det är Simon Samuelsen han prickar bollen fram till Össur men han är han inte Simon Räckby för ut och tar han. Men till Stottle som du säger är så att tajman är lossnar och har spassbår väger och Line Javelist eller så. Ja, det är alltså för ontralt hjärta men alltså för en fotbollsvinnare är inte mer. Nej. Ska vi inte hotung den akkurat det att inte skilla ett annat där men alltså för och alltså inte att det är finast att stäva god alltså. Ja, ankte mamman har sin dras hörna. Ja. Oops. Sorry. Nej, det var nog inte bra spark av oss där med för en kottler. Och Levi Hansen jobbar. Och botten kommer inte vägen fram.
Men så gärna på han stegen, Paul Johannes. Och så är det Jan Ellingsgaard. Och ut i vänster så är till skor det var det Jan Ellingsgaard. Jan Benjaminsen. Hade han inte färdig ut han. Ja. Ja.